Men alltså Karin, det här är så härligt. Ja, men det känns hur bra som helst. Äntligen jag har längtat sedan det här bestämdes. Vi ska iväg. Äta gott. Äta gott, sova gott, träna lite kanske. Ja, väga upp det dåliga med någonting bra. Ja. Nu checkar vi ut. Nu checkar vi ut. Jag är hungrig redan typ. Ja. Direkt vill man liksom knäcka ett glas vin. Ja. Hej! Hej, hej! Välkomna! Tackar! Hammar! Hammar! Rummet är ligga på 10:e våningen. Okay. Och vi har takbaren på 8:e våningen. Jättefin utsikt och drinkar. Perfekt. Det är där vi börjar. Ja, det är där vi börjar. En smoothie. Eller en drink. Ja. Ja. Tack så mycket. Tack, tack. Tack. Så trött på grillen redan. Ja, men det grillas varje dag, hela sommaren. Men vad är det som grillas grillas mycket mer här än i LA. Vad grillar ni? Det tillhör liksom sommargrejen. Men det är fläskfilé, gärna kotletter då, inte jag. Men resten vill jag. Gris liksom. Ja, och det mer, eller har han dödat något annat djur? Inte i år. Men vi har ju den här gamla anden som fick hänga på mörning i flera dagar i boden. Det är ju så äckligt. Smakar som en skosula. Men inte det är farligt? Fågel? Ja, det vet jag inte. Låta. Det är ju som att låta en kyckling ligga ute i solen och sen äta den 10 dagar senare. Men jag tror en annan sak med and. Här är det ju. Här är ju takterrassen. Ja, ah, vad fint. Superfint. Men du, den här anden då? 10 dagar. Hur smakar den sen? Men det var ju inte bara 10 dagar. Inför det så hade den ju också hängt i boden och den hade också plockats. Han hade hållit på att plocka fjädrar på den i flera dagar. Och jag menar, hade man liksom räknat ut vad den kostade i timmen att tillverka så hade det varit världens dyraste rätt. Odlar du något ute på ön? Men inte i år. Men det här, här hade man ju kunnat odla. Mm. Det här är urban, urban farming. Urban odling, som det heter på svenska. Det hade varit perfekt för det här. Men hemma, alltså i huset i LA, där har jag ju allt möjligt verkligen nu. Ska du skryta lite om din trädgård? Det är alltid din trädgård som är bäst. Ja. Men du är ju alltid den som håller på med trädgård mest. Ja, men jag vet, men det lyckas ju inte. Eller jag lyckas inte med liksom grönsaker. Men vad är problemet? Det är alltid matlagningen och trädgården. Ja, men vänta, det är väl bara det vill sig inte. Det är som att de krafterna är emot mig. Men helt ärligt så är det ju hur lätt som helst att sätta en tomatplanta. Det måste jag verkligen säga. Nej, men jag vet, men det går ju inte hos mig. Ja, men jag satte kronärtskockor och nu har det tagit ett tag. Det tog 4 månader, men nu är det liksom helt fantastiska kronärtskockor. Du har lyckats igen. You did it again. Hade det varit jag så hade jag ju berättat om att jag hade odlat dem för 4 månader sedan. Och det blev ingenting. Nej. Men du skulle ju verkligen kunna, med allt du har, du har ju så himla mycket olika grejer. Du skulle ju verkligen kunna göra de här meal in a bowl med vad du har. Ja, mattrenden. Att man istället för att äta på en tallrik hellre är i en liksom skål. Vad blandar du inte? Och, men, och vad kommer det ifrån egentligen? Nej, men det är väl bara att det är enkelt. Det är väldigt amerikanskt, att man äter med en hand, ja, bara skifflar in det i munnen. Amerikanskt, men det här är också så här, folk pratar om att det är som att det är en ny trend. Det här var ju någonting jag höll på med för 15 år sedan. Mm. Lade ner allt man skulle äta i en skål. Banbrytande. Bara rulla runt och äta. Ja. Med gaffel. Ja. Ingen kniv behövs. Men det är liksom en mattrend just nu. Mm. Nej, men alltså, med allt det här pratar, man blir verkligen hungrig. Jag tycker vi måste nästan börja gå och äta. Mitt blodsocker, det är bara rasar. Mm, nu äter vi igen. Nu kör vi. Du måste ha nötter i fickan och sådär så att du klarar lite. Jag vet. Ja. Måste ha små meal packs. Mm. Jag gjorde en så otroligt god risotto hemma med sparris. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Den blev lyckad. Alla gillar den. Alla rätter du gör lyckade. Jag gjorde en fiskgratäng som gick direkt i soptunnan. Jo. Men jag är så hungrig nu. Men någonting fräscht. Någonting fräscht, absolut. Inga mer köttbitar. Gud, så härligt. Jag vet att jag slutade äta
kött när jag var 3 år gammal. Ja, men jag vet, det är så sjukt. Och sen åt inte jag kött förrän jag fyller 20 typ. Men du valde det själv, eller? Ja, men så trotsigt jobbigt barn. Ja, verkligen. Som man själv inte vill ha nu. Jobbigt. Du vet att de säger att om man obducerar en vegan så är fettet i kroppen nästan så här vitt och klart. Medan om man obducerar någon som äter kött så är det gult och typ orange. Jag vet inte vad det betyder. Men det låter inte så trevligt. Men jag har provat, du har gått på så mycket jag har gått dieter. På varenda, jag har absolut gått på varenda, så, varenda en som räknas. Sjukaste måste ändå vara apropå när vegan. När du skulle äta 2 ägg på morgonen och räkna till 100. Ja. Men det var ju ingen diet för att bli smal. Nej. Det var ju för att gympa hjärnan. Alltså, det är så sjukt. Ja. Men den sjukaste dieten som verkligen är så långt från vegandiet som möjligt, det är ju den här danska rikshospitalet. Där man har, det var ju någon period där det är så här 48 timmar där man inte får äta någonting och sen ska man äta en jättestor köttbit. Köttbit? Har du gått på den här dieten? Nej, men det här var det sjukaste. Nej, men danska rikshospitalet, den var jättestor på 90-talet. Dieter är ju ändå helt ointressant. Det handlar ju om ja, balans. Jag vet. Men det är fortfarande det som säljer bäst på löpsedlar och allting. Folk tror ju att du det går och köper tidningen om du ser mig. Inte längre, jag gjorde det förut. Har du hittat balans? Men nu fattar man ju att det är en balans det handlar om, absolut. Mm. Att liksom äta rätt, blanda alla dieter man har någonsin testat. och träna, yoga. Yoga är ju absolut min go-to. Jag har aldrig tränat yoga. Vilket är helt sinnessjukt. Alltså det är så konstigt. Men det är en helt poänglös träning. Ja, men det stämmer. Då kan man ju det bara meditera. Alltså, att du inte sova. Har gjort det stämmer ihop lite med, din, med hur du annars tränar. För du tränar så himla hårt. Mm. Vi borde köra ett yogapass här idag. Jag har ju tränat pilates med dig. Ja, men jag vet, och det är ju en yoga. Jag har aldrig varit med om någon som andas så sjukt mycket som du gör. Nej. Det liksom tar över. Ja. Ja, men det bygger ju på andningen. Det bygger på hur man andas. Det är så du låter också. Andas man inte rätt så funkar det ju inte. Nej, okej. Okay. Och det har du lärt dig från yogan. Ja, men vi kan prova. Jag är öppen för ett test. Jag tycker vi går upp och kör på det här fina taket. Ja. Ett yogapass. Ja, det gör vi det. Efter det här. Utmaningen blir ett headstand för dig. Ja, vi får se. Ja, men livet blir bättre om man står på huvudet. Okej. Sötsugna. Ja. Jag ska ta en cappuccino i alla fall. Tack, toppen. Tack så mycket. Men att du går barfota här, Karin. Men varför har du gympadojor på dig? Men vi ska ju yoga. Ja, men man behöver inte gå runt barfota på hotellet som att yoga. Jo, ja, man går all in. Jättekonstigt. All in är det som gäller. Ja. Ja, men vadå, vi har downdog, vi har tree pose, vi har headstand. Tree pose, vad är? Och downdog? Men de är ju vad de låter. Det blir härligt. Alltså, hur fint var det inte här då? Helt otroligt. Kolla utsikten. Och så andas vi in. Ja, här är ju jätteviktigt att du liksom har rätt position på ryggen. Sen från den där, gå ner rakt. Nu är du plankan. Den kan du. Då går vi ner till kobra. Härifrån kobran så gör man upp i down dog igen. Sträckta armar. Och sen andas in hela vägen upp. Okej. Okay. Nu har jag ju skitdålig balans. Men då tar du ditt ben, sätter på ovanför knä. Då är det liksom en tree. Nu gick inte helt rätt upp, men det är spänt. Så. Nu tar jag dig. Nej! Gå ner till liggande. Sen upp med knäna så. Då tar du tag i dem så här. Men nu är det som att vi... Ja, det är det jag säger. Det är inte klok ut. Ja. Ja, men så rör du så. Så rullar du lite så här. Och sen kan vi avsluta liggandes på sidan. Och bara släppna av. Åh, skönt. Men... Härligt va? Säger man sådana ljud ens? Ja, inte det meditation? Jo, men det är ju yoga och meditation hör ju lite ihop. Det går ju att kombinera. Ja, men det var skönt i alla fall. Ja, jag tycker du var jätteduktig. Det tyckte du ju. Bra första inte. Yogalektion. Inte! Jo, nej. Verkligen. Ja, det var snällt. Superduktig. Ja, det var inte. Men det var ändå härligt. Ska jag gå utan skor nu då, som ja, var lite solidarisk? Som en sann yoga. Tar vi ett glas vin i de här kläderna eller kommer vi att ta en dusch först? Nu går vi till baren. Jag ska ha en smoothie.